När en produkt lämnar mig ordlös, mig, Margareta Gräs, så börjar jag alltid med vingen. Varför? Jag kan inte svara på det. Om Norman vill vara snäll och skicka hem de andra färgerna till mig så... tack jag inte nu för det. Okej? Nej men herregud. Okej, kan vi ta den här på mig? Soft bronze my ass. Ja, jag är ledsen. Jag ska inte göra det igen. Jo, det kommer jag göra och jag ber om ursäkt. Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Och officiellt den första videon som jag spelar in i mitt nya sminkrum. Så säg jättegärna vad ni tycker om ljud, ljus etc. här nedanför i kommentarerna. Om ni tycker att det är som vanligt, om ni tycker något är extra dåligt. Är det något som brusar, är det något som är konstigt, let me know. Så jobbar vi på det tillsammans. Allting är inte riktigt färdigt här inne än, så det kommer att bli lite bättre automatiskt. Idag ska vi testa smink ifrån Normal. Jag har köpt smink på Normal för... jag vet inte, 1600-1700 spänn. Först och främst så har jag köpt det här hårbandet. Alltså jag tycker det är skitgulligt, det är ett sånt riktigt tiktokigt band. Men jag har ju redan håret uppsatt, så jag behöver kanske inte riktigt ha det. Men jag tyckte det bara var så jävla gulligt, så det har jag köpt, men det lägger jag lite åt sidan här så länge. Jag har köpt så mycket smink på Normal. De hade så mycket roligt, jag hade ju kunnat handla 40 saker till utan problem. Jag fick ju behålla mig lite sane liksom. Så jag tänker att vi gör ett full face med smink från Normal. Och om ni inte har varit här tidigare, välkomna hit, jag heter Margareta. Året runt så gör jag massor av skönhets content. Och vid vintrarna så öppnar jag en jävla massas adventskalendrar. Och nu har jag precis flyttat till mitt nya hus. Och det har varit en hel del flyttvloggar som jag vet att jag tyckte om. Men idag ska vi alltså fokusera på smink från Normal. Vi har lite eyeliners, vi har glitterpaletter, vi har ögonskuggspaletter. Vet inte, jag kan inte använda allt idag, men jag ska se vad det blir utav det. Jag har blush stick och contour stick. Jag har fransar, setting spray, puder. Jag har en highlighterpalett som onekligen ska vara en dupe på typ Dior paletten typ. Eller Huda Beauty, kanske båda. Oavsett, ignorera mina pekfingrar, de har rykt i flytten här nu. Det jag ska fixa naglarna snart, men är det så det är. Jag har också en, typ, det är inte riktigt en foundation, det är mer en tinted moisturizer ifrån L'Oreal som alla snackar om. Nu är min hund igång, han gräver lite borta i hans nya fåtölj som han har fått här inne. Jag har lite krämskuggor, jag har flytande bronzer, jag har läppolja, jag har mer läppolja. Nej men titta, jag har lite mer läppbalm. Så jag har lite att välja bland. Det som jag inte testade i den här videon lovar jag att göra en massa TikToks på. Så allting kommer. Jag vet att ni älskar när jag gör TikToks på normalgrejer. Så check that out. Jag länkar min TikTok här nedanför under videon. Men nu hoppar vi in i den här lilla videon. Okej, det som jag inte hittade på Normal som inte jag testat innan. Jag har ju flera såna här videor på min kanal. Jag har ingen ny ögonskuggsbas. Jag har ingenting nytt till brynen. Jag kommer bara ta lite bryngelé sen. Men jag börjar med min favoritögonskuggsbas. Ni vet att jag använder den här i stort sett alltid. Den är alltid länkad under alla mina videor. Det är ifrån det svenska sminkmärket Gloss Gods. Basen heter That Base. Och jag har den i färgen nummer 3. Och den är ljuvlig. Jag har inte hittat alla mina penslar än. Jag tror att jag har plockat upp allting, ni vet. Från alla flyttlådor. Men jag har fan inte hittat alla mina sminkpenslar än. Men de kommer nog fram. Jag har en hel hög skitig också. Som jag kan tvätta idag om jag inte hittar dem. De är rena som gömmer sig någonstans. Jag jobbar i alla fall bara in det på locket. Innan vi... och sen så går jag över med en svamp såhär. Innan jag börjar med ögonskugga. Okej, så jag har så mycket saker till ögonen. Bland annat då, det här var den anledningen att jag åkte till Normal. Det fanns 5 eller 6 stycken, jag kommer inte ihåg det. Det fanns 3 lager. Det är glitterpaletter. Och de här är alltså, det är 5 stycken glitter i varje. Jag behöver någonting vasst och... döda de här plasten, vad heter det? Nej, det var inte vass. Jag hade en sax här i. Oj, oj. Min lilla låda, vi ska se här. Ge mig en sekund. Lägg ägg allihopa. Förpackningarna är väldigt billiga, men glittrarna ser sjuk ut. Ska vi bara ta... ska vi bara ta en liten random swatch eller? Jag bara tar en ur varje. Den här. Okej. Det finns ju ingenting som får mig att skrika lika.
lika högt som glitter hörni. Och jävla jag dör. Alltså, ursäkta mig. Excuse me. What is this? Oj. Och jävla vad sjukt. De här måste vi använda hörni. Vi måste använda ett glitter idag. Vi har liksom, we have no other way. Och eftersom jag har blått på mig så får det bli den blåa av något slag. Men alltså, okej, om de här sitter bra hörni, Lord have mercy. Lord have mercy om de här sitter bra. Gud, innan jag lägger ut den här videon så måste jag åka tillbaka till den andra normal vi har här i Kalmar och köpa de andra färgerna, för de här kommer ju aldrig att gå få tag i när ni har satt klona i de här alltså. Okej, de här får vi ju definitivt använda. Det här kommer ju bli, alltså jag bara vet att det här kommer bli så jävla bra. Jag kommer använda den blåa, då vet jag det. En eyeliner skulle jag definitivt kunna använda. Det här är alltså Pro Fusion Fine Line Applicator Bright Lights UV Neon Liner i färgen Bolt. Sliter ut den här tror jag. Vill se hur den ser ut. Ja, ljuvlig. Den här tar vi också. Eyeliner glitter. Vi sparar den här pastelllinern till en TikTok eller så tror jag. Jag tror att vi sparar också de här skimmer, alltså de här flytande skimmerskuggorna. För att det blir liksom inte, jag kan inte testa saker riktigt rimligt om jag har för mycket på ögat. Och sen får vi då ta den här lite blåare paletten då. Det här är också då från märket Pro Fusion. Så här ser den ut alltså. The Lightful Dahlia 5 Shade Palette Pro Fusion, den har också ett glitter i sig. Där är som Maze Balls, okej, vi ska använda dem. Vi sparar alltså den här och de här. Ja, ni fattar. TikToks med dem. Nu, idag, kör vi blått. Okej. Skål. Jag tänker att jag gör typ ett litet halo eye-ish eftersom jag ska ha glittret. Se till att ögonskuggsbasen inte har lagt sig, den har ju liksom inte fäst någonting på den och då kan den ju lägga sig lite på ögat. Sen tar jag nog den här som heter Rainfall. Oh, jävla vilket pigment. Hur ser du svär idag, Margareta? Vad är det jag ser? Jag finner inga ord. Du vet att när en produkt lämnar mig liksom ordlös. Nej! Margareta Gräs. Utan ord. Ja, då vet man ju. Jag har inte varit tyst 3 minuter sedan dagen jag skrek när jag kom ur min mamma. Ska jag bara säga. Okej, om den här bländar fint hörni. Om den här bländar fint. Då jävlar. Jag tar lite grann på penseln. Det är en ganska ljus färg liksom så att. Och nu har jag då bytt till en lite större fluffig. Ja, jävlar. Okej, det är tydligen bara, det här är, jag kan ju döpa den här videon till Margareta svär i. Eller Margareta brukar svordomar i 43 minuter. Jag vet inte om den här videon blir, men ni fattar. Ni blir ju aldrig nöjda oavsett vad jag säger. Antingen så är jag för negativ eller för positiv. Men holy fucking schmoly. Säger jag ju bara. Normal liksom. Typ 100. Jag kommer inte ihåg exakt vad den här kostade. Men typ 100. Jag bländar den här ytterligare klart liksom uppåt. Sen ska jag djupa upp den här lite grann med den mörka. Och se om den bygger upp lite grann. När man har jobbat in den helt så är den lite fläckig, men ärligt talat, not that bad alltså. Jag tror verkligen på den här. Jag kommer ta lite grann av True nu, som är den här lite mörkare bara. Och djupa upp den här lite grann. Jag gör det med samma första pensel. Och det är bara för att få den lite mer blå. Den bländar faktiskt nästan ut lite lila. Vilket inte är något konstigt, som den har andra lite mer lila tonade så är det ju för att de ska komplettera varandra. Bara, ser ni det, att den blir betydligt mer blå liksom, mer true. Så jag bara mörkar upp den lite och det funkar fan och det funkar bra också. Herregud. Är det här? Är det den absolut bästa blåa ögonskuggspaletten som jag har testat? Det är det inte. Är den jättefin, det är den verkligen. Nu kommer jag ta lite grann av Spring då som är den här skimriga. Och kolla vad fin. Och bara lägga lite grann, jag ska ju lägga glittret här då i mitten. Men jag vill ha som ett litet skimmer del under glittret. Och gud vad lätt det är att applicera saker när man inte har någon nagel på. Jag är lite öm på de här fingrarna dock, för jag slog av dem här med våld när jag plockade upp saker.
vad med våld, vad brutalt det lät. Men ni förstår, det var inte så att de bara poppade av lite grann, lossnade, utan jag, den ena klämde jag och den andra bara bröt jag av när jag slängde en låda på den. Återigen, låt så våldsamt, bara det är det, alltså. Okej, älskar den här ögonskuggan. Skimret var ännu finare. Allting ramlar ner lite, lite grann. Det är väldigt pudriga skuggor. So it's not a big deal for me. Men sjukt fin. Absolut ljuvlig. Se fram emot att testa den lila väldigt, väldigt snart. Nu då så tänker jag att jag lägger en liten eyeliner först. Med den här Profusion Bright Lights UV Neon Liner. Jag älskar att min spegel är aslångt bort, som att jag ser någonting från det avståndet. Ögonskugga och sånt är ju lite lättare på avstånd. Men inte eyeliner. Okej, på det här ögat då, alltså på det högra ögat. Väldigt pigmenterad, ganska blöt eyeliner för övrigt. Så gillar jag att göra liksom randen längs ögat först. Och sen själva flicken. Den är inte dunderpigmenterad, så den är lite svår att göra liksom en one swipe eyeliner, om ni förstår. Men man får liksom gå över den några gånger. Gud vad krulliga mina fransar har blivit i ytterkant. Väldigt, väldigt blöt eyeliner och därför lite, flyter ut lite, lite grann. Men ändå käckt. På min andra sida, nu ska vi se här. Tar upp lilla spegeln igen. Så börjar jag alltid med vingen. Varför? Jag kan inte svara på det. Jag har bara alltid gjort så. På den andra sidan så börjar jag med vingen. Och sen connectar jag direkt. Och målar i. Den är väldigt blöt, alltså. Den är inte... Alltså jag tror kanske att det är för att det är en UV-liner. Den är liksom lite skillnad så. Men sen gör jag då den här liksom själva randen. Man får liksom typ dutta lite på och sen så tror jag att man får vänta lite för att den ska torka. För den här är också ganska fläckig, alltså. Jag ska se om den torkar eller om den spricker när den torkar. När man lägger ett så här tjockt lager med eyeliner för att den ska bli helt, ska man säga, alltså opaque, alltså helt täckt eller så. Då kan det bli lite, det kan krackelera lite. Så jag får liksom gå in här igen. Ah, ja, jag låter det torka, ska vi se hur det blev. Alltså jag kan ju inte sitta här för alltid och vänta på att den där ska torka. Ser ni eller? Jag vet ju inte vad ni ser, jag ser inget bra i det här rummet. På skärmen alltså, på viewfinder på kameran, men jag vänjer mig väl. Men alltså den var fin och lätt att jobba med så, den är bara, man måste gå in med ganska mycket produkt för att den ska bli helt täckt som sagt. Och jag vet inte riktigt när den har torkat eller hur glansig den är, ja. Den är nog bara ganska glansig för den verkar ha torkat. Jag försöker låta bli att pilla på den lite grann medan vi lägger glittret då. Och nu är det ju återigen bra att jag inte har några klor på de här igen då. Men jag ska ta något glitter, jag funderar på om jag ska ta det här. Jag tar ju då inte glittret ur den här av den enkla anledningen att jag vill testa den här. Det var den här jag swatchade förut. Jag tror kanske att jag tar... Jag ska lägga lite utav det ljusaste glittret också. Men jag vill inte göra för opaque eller om man ska säga. Vad fan är det? Vad är det på svenska? Jag använder det ordet på engelska hela tiden. För att det, jag tittar ju bara på utrikiska skönhetsinfluencers typ. Och de säger alltid opaque. Det är ju alltså när någonting är väldigt pigmenterat. Förstår du? Eller helt täckt. Jag vet inte vad det svenska ordet är. Opaque. Hej Google, vad är det svenska ordet för opaque? Optik. Betyder optik på tyska? Nej, på tyska, okej. Nej, man säger kanske inte ens så. Opaque. Hej Google, vad är det svenska ordet för det engelska ordet opaque? Jag förstod tyvärr inte. Nej, men fan gör det. Mitt Google hem är så jävla... Hjälper mig aldrig med någonting, jag vet inte varför vi har det. Okej, det här glittret var det finaste jag sett i hela mitt liv. Nu tar jag bara jättelite då utav den här. Jag vill bara säga det, att det finns lite sådana här olika glitter. En del har typ så här bara en vaselinbas eller vad ni förstår. Men de här är väldigt lika typ Pixies
glitter. Alltså de har liksom lite kladdigt i sig så att de fäster på egen hand. Men det är liksom glitter hela vägen. Det är inte bara en kräm med lite glitter i, utan det är liksom glitter, förstår ni? Oh, I'm so blue! Lord have mercy on normals souls. Alltså, om jag inte hinner till normal innan den här videon går upp, vilket är typ när som helst, så kommer de här aldrig mer att finnas att köpa i universums historia. I'm super sorry. Fantastiska. Wow, kolla bara. Look at that shine. Alltså det är så himla fint verkligen. Åh, oh, så mycket glitter, jag är tjock. Om normal vill vara snälla och skicka hem de andra färgerna till mig så... Okej. Jag bara skojar. Jag ska gå och köpa dem själv. Men alltså shit. Shit, shit, shit. Eftersom jag är lite blind och måste gå fram så här nära så när jag sätter på fransar, så gör jag det off cam, för det är inte rimligt att göra det på. Jag köpte de här på Lilla Normal. Och det här är från märket Technic, som vi är mycket välbekanta med. Deras Luxe Cashmere 3D Lashes i stylen Ruby. Och de ser ganska... Ja, just det. Liksom lush, alltså de ser lax ut liksom. De ser fina ut. Så jag sätter på mig de här och så ska jag berätta. Jag använder aldrig franslimmet som är med. Men de ser faktiskt riktigt, riktigt fina ut. Får så att ni ser lite. Och väldigt mjuka ser de också ut. Jag sätter på mig dem så får vi se hur det blir. Jo men jävlar i hans låda. De här var ju jättefina, de här fransarna. De var också jättelätt att sätta på. Jag fick klippa av ett sånt här litet kluster längst ut för att de var lite för långa för mig. Men jättefina, jättelätt att sätta på. Och de hade väldigt, väldigt tunt band. So I really like that. Alltså ögonsminket alltihop får superfint betyg. Den här eyelinern, om den bara sitter fint så kommer jag tycka om den. Det är bara lite svårt att avgöra för att den var lite svår att applicera. Men den har inte krackelerat än vad jag kan se. Och den sitter liksom fint. Den var inte svår att jobba med, så bara lite annorlunda. Jag tänker att det kanske har med UV-delen som sagt att göra. Nu ska vi hoppa in till basen. Det kommer ju som sagt, alltså jag vet inte ens, jag vill göra de andra ögonskuggorna nu. But it is what it is. Nu ska vi göra det. Först kommer jag börja med att spraya mitt ansikte lite med Ceramide Fix Setting Spray från Revolution. Och jag har ju ingen primer, så jag tänkte att det är lika bra att jag... Nu ska vi se här. Fin mist ändå. Jag tänkte att jag börjar med att dränka ansiktet lite. Typisk typiskt åh gud, jag hatar sånt här. Nu ska jag ranta om någonting, är ni ens redo? Typisk alkoholig doft. Och den har ju alkohol som andra ingrediens. Så förvänta er inte att den här ska vara sjukt återfuktande, trots att de säger det. För att den kommer att sätta ditt smink dock. Det här är någonting som provocerar mig lite. Nu ska ni få lära er någonting om ni inte visste det. Man kan återvinna plast. Man återvinner plast också. I Sverige till väldigt, väldigt stor del. Men svarta förpackningar på plast går inte att återvinna. För att maskinerna, om jag har förstått det här rätt nu då. Ta det ordentligt, ni kan läsa på själva om ni är intresserade. Svart plast, maskinerna som sorterar plasten kan inte hantera svart plast. Så mörk färgad plast går inte att återvinna. Och det står då, this bottle is made 100% av PCR recycled plastic. Och det är ju bra, såklart. Please remove pump and overcap. Sen här och sen då de här kan man inte återvinna liksom, för det är lite metall där i och lite så. Men själva den här ska kunna gå att återvinna. Men det går inte, för att den här är svart plast. Hade den här bara varit i vit plast eller genomskinlig plast, då hade det gått. Fun fact. Nu ska vi se här nu då. Den här hoppas jag nu att ingen har använt. Jag såg att själva förpackningen i sig var lite äcklig. Och jävla vad mörk. Okej, jag tog ändå den här i light 2. För att de ljusaste produkterna från L'Oreal brukar vara lite, lite för... Men den här kan inte jag på mig. Det brukar vara lite, lite för... Nej men herregud. Är det här färg nummer 2? Va? Hur är det här light då? Det här är alltså Skin Paradise Tinted Water Moisturizer ifrån L'Oreal. I färg nummer 2 är det här.
Jag vet inte ens vad jag ska säga. Vet du vad, jag tror att jag får göra lite så här. Alltså jag vet att det inte blir ett färdigt test, men vad ska jag göra då? Jag tar lite av min concealer. Det här är NYX Bear With Me concealer. Och jag försöker ljusa upp den här lite. Det här kommer jag aldrig gå. Ja, låt oss testa. Nej men gud. Nej men va? Okej, jag kan inte ha den här på mig. Nej men, vad händer? Oh my god, vad händer? Okej, jag måste gå och ta bort den här. Jag går och tar på mig en vanlig bas. Lite snabbt. Jag har ingenting mer att säga. Okej, nu är vi tillbaka on track. Jag tog som nästa slut. Jag skulle ha köpt en ny jävla skit. Det här är Maybellines 4-in-1 Glow. Finns på normal också. Och sen tog jag bara den concealer som jag pratade om innan. NYX Serum Concealer, which is my favorite. Så jag har bara bländat ut dem. Och nu då ska vi gå vidare. Och jag har ju då lite olika saker. Jag har de här sticken. Jag har också den här flytande bronsen. Ja du, jag har highlighter. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag tror att jag börjar med den här Sculpte-sticket. Som jag absolut, alltså de är så tejpade. När man har köpt saker i butik alltså. Speciellt typ på butiker där det är mycket kanske lite yngre människor. Som öppnar allting i hela världen. Så här ser det ut. Fan, har jag testat de här innan? Undrar om inte jag har testat de här innan. Är det någon som har koll eller? Är det här kontorsidan? Okej, den här är ju för ljus. Eller? Ja. Okej, färggudarna var inte på min sida idag. Den här var för ljus. Jag får testa den här i en annan. Tror att jag hade en bronzer till då? Jag får köpa en ny contourstick i en mörkare färg. Herregud. Jag tar den här istället då. Ny plast givetvis. Jajamän. Jajamän. Så, nu ska vi se. Det här är alltså från märket Sunkist. Det är deras Bronzed Glow Liquid Bronzer i Soft Bronze. Oj, den var varm. Och god i och för sig. Ska se här, jag tror att jag gör så här. Att jag jobbar in det i min svamp lite. Ja, jävlar. Oj, vad den här svampen låter. Fan vad illa den här lukta. Åh, herregud. Okej, den här var väldigt... Den var inte bara varm som en bronzer ska vara för övrigt. Utan den var extremt orange. Soft bronze my ass. Dock, jävlar vad enkel den var att blända ut. Gud, jag tror att jag har en stor fläck här hela tiden. För det är en stor fläck på min spegel precis när jag tittar. Så jag tror hela tiden att jag har en stor fläck på tröjan. Det går bra nu. Okej, wow. Så ni vad lätt den där blandade in. Jag ska dock säga att jävla vad illa den luktar. Luktar typ inte direkt kemikalier. Och inte direkt typ du vet så här typiskt så här, du vet en del smink bara är så här, bara ho, de har liksom inte döljt ingrediens någonting, men den här doftar mer rutten skog. Och då undrar jag vad är i den här då som gör att den doftar rutten skog. Okej, damn! Vad fint den bländade in. Det förväntade inte jag mig när jag tryckte ut den här ur förpackningen. Kolla lysten. Oh yeah. Superenkel att blända. Jättefin färg på mig. Den fanns i fler färger. Jag tror bara att det kanske var två, kanske tre färger. Men ändå, jag tog ju den ljusaste givetvis. Cause I am pale. Och vinter om man tittar på L'Oreal. Jag är ju likblek då. Okej, vi hoppar vidare då till de här istället då. Jag tror att jag tänker ta den här som är lite, som heter Mauve Glow idag. Kan ändå inte. Vad fan. Jag borde ha klippt upp alla förpackningar innan videon. Oruttigt, Margareta. Okej, jag är så taggad på de här. De här såg så jävla fina ut. Okej, de här har i alla fall most definite inte testat. Highlighten. Och blushet. Oj, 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 vad fin. Oj, oj, oj.
Jag började med blushet. Nu är frågan, ska jag måla så här? Jag ska bara se hur hård den är. Oj, vilken fin färg. Nej, jag tror jag gör så här. Jag målar lite på min hand och sen plockar jag upp den med svampen. Ja, så gör jag verkligen. En del formula som är lite för hårda, eller om man ska säga. Nu vet inte jag nödvändigtvis om den här var för hård, men när de inte är så mjuka, då kan man värma upp den lite på handen så här, plocka upp med svampen eller borsten, vad du nu använder. För att annars kan du lyfta foundationen och så under. Oh, wow! A damn girl! That is pretty! Okej, wow vad fin! 10 av 10 färg på mig. Sjukt fin applikation. Väldigt krämig och fin. Jag tror att jag på highlighten, jag ska inte ta upp den så mycket, du kommer jag bryta av den. Värmer jag upp den mot fingret. Kolla. Oj, vilken mjuk liten highlighter hörni. Kolla. Man kan absolut göra det här med svampen. Jag är bara lite rädd att det ska lyfta allting. Kolla skillnaden då. Superfin lyster från de krämprodukterna. Men superfin lyster med fingret med en highlighter. Okej, nej vad fin. Lite på Lasse Snokos. Los Snokos. Jag vet inte, jag kan inte tyvärr något spanskt. Eller det kanske inte, det där kanske var fake mexican. I'm not sure. Jag är ledsen. Jag ska inte göra det igen. Jo, det kommer jag göra. Och jag ber om ursäkt. Jag är en hemsk människa. Oj. Oj! Nu går jag över med svampen. Tunt. Bara för att plocka upp överbliven produkt. Oj. Jag är snygg. Åh, så snygg man är idag. Innan jag sätter mig pudret så kommer jag missa mitt ansikte. Oj. Och jag har en liten... Nej. Vad är min lilla vippa då? Jag brukar ha en liten... Den här köpte jag i Thailand för 30 baht, tror jag. 70 baht kanske. Jag vet att ni tänkte, åh, nu har du highlighter klart på dig. No, I have more. Jag är 2016, men innan jag går vidare med puder highlighter så har jag tagit fram en ren liten puff. Det här är LO Cosmetics, min absoluta favorit, eller Linda Hallberg Cosmetics, nej, LO Cosmetics är det nu för tiden, fan de byter ju. Och det här är ett setting powder från MUA, Makeup Academy, loose setting powder, invisible silk. Jag tror inte att jag kommer gilla den här, jag brukar i regel inte gilla silkpuder, alltså HD-puder som det heter för en egentligen. Det är liksom inte min favorit, men jag var tvungen att ta puder tycker jag. Därför att jag gör den här videon. Väldigt lite är nyckeln då. Och så ska vi kolla så att det inte har lagt sig, det har det ju såklart gjort. Jajamän. Och varför gillar jag då inte HD-puder? Jo, för att de ger fruktansvärd flashback. Alltså att när man tar ett foto så bara psh. Och de, jag tycker att på min torra hud så ser det bara, jag vet inte, det ser inte bra ut. Och de är väldigt, väldigt matta. Han var ju check, dock måste jag ju säga. Jag ska titta närmare i min lilla spegel. Spegel. Mirror also. Det har ramlat ner väldigt mycket glitter. Jag kan inte säga om det är nu eller förut. Bara för att jag gnällde över pudret då. Det där var jättefint. Satte allting jättefint. I like it. Actually. Måste jag säga. Jag bara kör lite bryngelé nu. Jag orkar inte något mer avancerat än så. Jag bara kör lite. Det här är, jag hade inget nytt och det fanns inga nya brynprodukter så vitt jag kunde se på normal som inte jag hade testat innan. Det här är bara Benefits bryngelé. Så jag sätter brynen lite på plats. Och nu vet jag att vi redan har highlighter på oss, men jag kan inte testa den här. I just have to. Det blir så när man bara handlar utan att tänka. Jag handlade ju inte de här grejerna egentligen för att göra en normal video, utan jag handlar de här grejerna för att jag bara, oh my god, du är fin. Och helt plötsligt hade jag en stor jävla låda och bara, oh my god, jag måste göra en video.
Nu tar jag den här och lite av den rosa tror jag. Nej, jag blandar nog kanske allihopa förresten. Fuck det. Okej, jag är så tillbaka på 2016 highlighten. Alltså, jag skiter i vad ni säger. Det är livet. Det finns ingenting som gör mig så glad som glitter och highlighter alltså. Lord have mercy. Vad fan har jag lagt svampen då? Ni känner mig vid det här laget. Alltid svamp. Och tunt bara. Jag vet inte om ni ser hur lätt jag pressar. Inte hårt, för då kommer ni bara lyfta allt smink liksom. Okej, I love it. Ljuvligt. Ljuvligt. 10 av 10. Eller i alla fall 9 av 10 på highlighten. Förpackningen är ganska så här billig. Väldigt makeup revolution i gig. Jag ska bara göra klart ögonen. Jag kommer använda samma ögonskuggor som jag hade här uppe. Här nere. Och sen så ska vi gå vidare till läpparna. Jag trivs så bra i blått. Jag känner mig hemma. I'm feeling blue. Fast på ett bra sätt. Vi har ju lite läppprodukt idag. Lite läppgunk. Och jag vet inte vilken jag ska testa. Jag tror att jag vill se hur den här Revolution mockapären ser ut. Så det här. Åh, söt eller? Oj, vad rosa. Okej, jag tror att jag börjar med att testa den här. Det här är alltså ett läppbalsam med lite färg. Och det är verkligen lite färg. Fruktansvärt ful färg faktiskt. Nej. Vet du vad, den där vill jag inte ha på mig. Men det kanske, jag kan här kanske ha den under. Vi tar den här, jag sparar den här W7 Lip Treatment Oil. För att jag tror att det är mer av en vårdande produkt än en kosmetisk produkt. Förstår ni vad jag menar? Alltså att den ska återfukta mina stackars torra läppar. Ni vet vad skillnaden på en läppolja och ett läppbalsam är? Eller, ja det är också. Ett läppbalsam är bara vårdande. Ett läppglans är bara för glans och snyggt och liksom så. Och en läppolja ska vara en hybrid emellan. Så ett mer återfuktande och vårdande alternativ. Det här är alltså cherry scent och körsbär. Den ser väldigt tunn och rinnig ut, vilket jag tycker att en läppolja ska vara. Yes. Okej, och det är också grejen då att ett läppglans ofta är lite tjockare liksom. Okej, den luktar så gott. Ljuvlig. Det här är alltså färgen Glam Pink. Inte den mest passande färgen tycker jag skulle haft en läpphänna under. Den är så tunn, den känns väldigt bra. Men mer än så kan jag liksom inte säga. But it feels nice, I must say. Ja, det gör det. Superbra. I like it. Jag är färdig eller? Avslutar också allting med lite peel setting spray. Och så pratar vi om det. Nej men alltså vilken fantastiskt rolig, normal testa smink grej. Alltså jag känner mig så snygg. Jag måste säga att jag är dunderimponerad av alla ögonprodukter vi testade. Inklusive fransarna, de sitter jättebekvämt och jättefint. Kommer definitivt att använda de här mycket mer. Tråkigt att det var som det var med basen. It is what it is. Misten känns som vilken jävla mist som helst om jag ska vara ärlig. Läppoljan fantastiskt. Blushsticket ljuvlig. Flytande bronsen ljuvlig. Highlighten jättefin. Alltså jätterolig testarvideo verkligen. Så himla liksom lyckat verkligen. Och det ska jag säga att alla såna här testar smink från Dollar Store Normal, you name it, är inte så här lyckade. Så I am very excited about it. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm som sagt inte bort att kika in på min TikTok. Jag kommer prata mer om de här grejerna. De andra saker som jag inte har testat sådant. Och jag gör ju så himla mycket rolig content även där. Så missa inte det framöver hörni. Tack för att ni kikade. Glöm inte bort att prenumerera här också givetvis. Skönhetscontent året runt, I promise. Och så hörs vi igen snart.